Då är det dags för en programpunkt som vi kallar för Heta stolen. Och som vi nu gör för tredje året under de här helgseminarierna. Och det har blivit en ganska uppskattad tradition. Det blir bättre och bättre för varje år. För att i år så har vi inte bara en försvarspolitiker utan vi har till och med ordföranden i försvarsutskottet i riksdagen. Den här personen har en tydlig framtoning när han uttalar sig i TV. Hans karaktäristiska dalmål beror på att han kommer från Stora Tuna församling utanför Borlänge i Dalarna. Med en journalistisk bakgrund så ligger ju intresset för våra verksamheter som är representerade här denna helg självklart ganska nära. Han har arbetat som journalist på flera olika tidningar, bland annat som chefredaktör för partiets tidning Aktuellt i politiken. Ja, ni behöver väl nu förstå vem det handlar om. Jag säger välkommen till riksdagsmannen och ordföranden i försvarsutskottet, Peter Hultqvist. Ja, varsågod. Då tänkte jag vi börjar lite personligt med din bakgrund och det här med journalistiska. Stämmer det som jag gjorde antagande här att du kan kanske känna en visst intresse för våra verksamheter här som ligger inte så långt från journalistiken? Ja, alltså det kanske var så att när jag var kommunalråd i Borlänge under 18 års tid, då hade jag ju en hel del kontakt med framförallt regementen i Falun och de frivilliga försvarsorganisationerna i Borlänge och i länet. Och den mest påtagliga händelsen som var, det var ju naturligtvis efter att regementet hade lagts ner, men det var en stor tågolycka på Borlänge bangård. Och jag blev uppringd en lördag morgon klockan 5 utav kanslichefen på kommunen. Och han berättade då att det var ett gaståg som hade spårat ur. Det var en berusad lokförare som hade hanterat det där. Det låg då ett antal vagnar fulla gas på bangårdsområdet. Och vi skulle då börja någon sorts arbete där. Ja, vi var tvungna att evakuera stora delar av Borlänge centrum för järnvägsstation och bangård ligger just i centrum. Och det var väl en hotbild egentligen på om det här skulle ha exploderat så var det en hotbild på ungefär 10 000 personer. Och när vi skulle då evakuera människor så hade vi stor hjälp av de frivilliga försvarsorganisationerna. Och vi hade också stor hjälp av dem när det gällde att vakta centrum och när det gällde att se till att det inte var plundring eller andra aktiviteter utan negativt slag i de bostadsområden som var berörda. Vi hade 450 personer från de frivilliga försvarsorganisationerna som hjälpte till under den här tiden och deras insats var ovärderlig. Vi hade sedan en stor avtackning för de här i Borlänge Folkets hus där jag överlämnade 450 litografier på olycksplatsen. De visar bilden på olycksplatsen hur järnvägsvagnarna låg då. Det där är klart att det där fungerade, det var oerhört viktigt. Och det är ju en påtaglig effekt av vikten att ha en fungerande krisberedskap i praktiken. Det kan hända, det som är säga, osannolikt. Jag var ju precis som så många andra måttligt intresserad av att delta på de här beredskapsövningarna som ingår i det här kommunalrådsjobbet där man ska sitta då och titta på olika händelser och vad gör vi i det här läget och vad ska fastighetskontoret göra och vad ska frivilliga organisationer göra och vad ska andra göra. För man upplever det som i en tajt pressad arbetssituation och almanacka så upplever man det som ska jag sätta en dag på det här också nu då? Det blir den där stresssituationen. Men när man är med om en sån här sak så inser man ju vikten av att man verkligen förbereder sig, för det kan ju hända. Det är ju så. Osannolikt kan inträffa. Så krisberedskapen är god i Borlänge numera? Ja, det hoppas jag i alla fall. Jag avgick för 8 år sedan så
Jag hoppas väl det, och jag tror att det är så också. Man har ju POSON-grupper och man har ju frivilliga resursgrupper, och vi har ju ett oerhört starkt hemvärn också med ett stort intresse, och Dalregementsgruppen, som jag upplever den, även om det inte är mycket att jämföra med det regemente som var en gång i tiden, så är oerhört engagerade människor. Men nu sitter du då som ordförande i försvarsutskottet. Man kan väl kalla det för riksdagens stående beredningsorgan för försvarsfrågor eller någonting sånt enkelt uttryck. Kan du berätta någonting om vad gör man egentligen i ett försvarsutskott? Hur går arbetet till här bakom lyckta dörrar? Är det mycket ältande, eller är det mycket att läsa in, eller är det bara liksom att man tycker till lite och så bestämmer man någonting? Hur går det till? Nej, alltså, vi har ju då att ta ställning till alla propositioner som regeringen lägger. Alla förslag från regeringen till riksdagen ska ju gå via vårt utskott på försvarsområdet. Så det är ju en viktig uppgift. Sen ska vi behandla alla motioner som är skrivna i riksdagen utav enskilda riksdagsledamöter som har någon uppfattning på försvarssidan. Sen har vi ju det som är styrt utav vad som händer i samhället och i vår omvärld. Händer det saker på något sätt som är uppmärksammade eller som är utav lite annorlunda eller speciell karaktär, så måste Försvarsmakten komma och kanske redovisa situationen för utskottet. Vi har också en uppföljningsansvar mot ett antal myndigheter som ligger under vårt utskott. Så att vi gör ju sådana här besök då på exempelvis FRA. Vi gör ju olika besök på Försvarsmaktens olika anläggningar. Vi gör ju besök inom kustbevakningen och inom strålskyddssektorn. Vi har ju ansvar för kärnsäkerhet. Det är ju lite udda verksamhet i det här, men det ligger under vårt utskott. Sen tar ju de enskilda ledamöterna, framförallt de som är opposition, då, många gånger initiativ till att ha frågor till ministern eller ha interpellationsdebatten med ministern. Så att då blir det ju i kammaren, och det är ju diskussioner som då visas på tv många gånger också, som man också kan gå in på webben och följa upp. Så att det har ju varit nu de här sista åren där jag var ordförande i alla fall sen i 2011 då i april tror jag det var. Det har ju varit väldigt spännande och annorlunda tid. För det har ju skett stora omvärldsförändringar under den här tiden. Vi har haft försvarsberedningens arbete parallellt med utskottets arbete. Så att det har ju varit en intensiv tid där försvarspolitik och säkerhetspolitik kanske har debatterats på ett helt annat sätt än vad det var tidigare. Så det har ju kommit fokus på de här frågorna. Ja, när du nämner det här ska jag bara vara förtydlig här för våra åhörare att utskottet är alltså ett stående organ som liksom tar hand om alla propositioner och motioner. Medan du nämnde försvarsberedningen, och det är ju någonting som tillsätts av regeringen inför varje gång man ska ta ett nytt försvarsbeslut. Ja, de kanske jobbar ett eller två år innan det är färdigt. Eller? Ja. Ja, så det är två. Men det kan finnas någon som sitter på båda ställen också. Ja, jag har varit med i bägge, både utskottet och beredningen. Och Cecilia Widergren som ordförande beredningen och vice ordförande utskottet har ju varit med på bägge ställen. Och Åsa Lindestam som S-ledamot har ju suttit med i bägge. Sen har ju Allan Widman, Mikael Oskarsson, Staffan Danielsson, Torbjörn Björlund, Peter Rådberg. Alla de här har ju varit med i bägge, så att det är många som har varit med på två stolar, om jag säger så. Du sa att det är en spännande tid sedan du började med det här. Det var så att du är egentligen inte så gammal försvarspolitiker, om man säger så, utan det är de sista åren som du har tagit in i det. Jag har börjat med det här i april 2011. Alltså, jag hade en helt annan inriktning när jag kom till riksdagen. Jag önskade att komma till näringsutskottet, för det tycker jag har hållit på med i kommunen, och jag tycker jag har haft en del kanske att tillföra i de frågorna. Sen blev jag då erbjuden utbildningsutskottet, och det är också intressant, och det är ju en stommen i samhället, så att det tycker jag kändes rätt så bra. Sen så flyttade de mig som gruppledare till konstitution då, och det är ju någon sorts bakvänd politik egentligen. Det är ju någon sorts revisionsverksamhet av olika saker i riksdagen, och är väl ibland väldigt i fokus. Det var intressant. Sen så när Håkan Juholt avgick i utskottet och blev partiordförande, så meddelade han mig då att nu får du bli ordförande i försvarsutskottet. Och sen får du väl bara börja jobba med det här. Så att, ja, men det blev rätt bra.
Ja, jag trivs bra med uppgiften, men jag känner väl själv om jag ska vara lite personlig att nu vill inte jag byta något mer. Va? Alltså, man kan inte hålla på att byta jämt, utan nu får jag få nog med det. Hoppas nu vill jag bli duktig på det här alltså. Ja, eller vad jag ska bli. Jag vill bara hålla på med det om vi säger så. Då. Nej, men det är väl ändå en hel del att läsa sig in på ett nytt område och liksom åka runt och besöka och skaffa sig en uppfattning, eller inte det? Det är alltid så, oavsett vad du håller på med för politiskt område, så är du aldrig fullärd och du måste hela tiden ta in ny dagsaktuell kunskap. Och jag har väl lagt upp mitt jobb ungefär som jag gjorde på kommunen, alltså att man åker runt på arbetsplatser, pratar med folk, bygger kontaktnät, skaffar sig informationslänkar vid sidan av de ordinarie officiella, för de ordinarie officiella det är så. Det är tillrättalagt många gånger och då får man inte den riktigt korrekta bilden. Utan man måste ha flera olika nätverk själv för att kunna värdera också den officiella informationen man får. Sen tror jag det är rätt så viktigt i det politiska livet också att man har en självständig bedömning. För att genom att man kanske får mycket av selektiv information, antingen att det passar politiska syften eller också att det är något annat syfte i olika sammanhang, så då måste man ha en egen referensram och ett eget förhållningssätt till det här. Och det tror jag är speciellt viktigt kanske inom den här världen som består av så mycket av olika typer av informationer som faktiskt har olika syften beroende på mottagare och vad man vill nå fram till. Så en viss skepticism är bra att ha om man håller på med de här frågorna, tror jag. Jag tänkte på det, du pratade ganska formellt om hur det gick till i utskottet, men i mera liksom bakom kulisserna personligt, tror jag, liksom, är det mycket liksom att man håller på sina olika positioner och kan det vara svårt att komma överens? Jag säger så här, jag har möten med regeringsföreträdare eller med ministern med jämna mellanrum. Jag träffar ju Cecilia Widegren med jämna mellanrum och vi pratar ju om de politiska frågor som vi måste prata om och som vi måste på något vis se hur vi ska klara av att ta igenom utskottet. Och är vi inte överens, så då är det ju så då. Då har man olika uppfattningar och då får man stå för det. Det är klart att i den här verksamheten så är det viktigt att det finns också en informalitet och att man strävar också efter att ha så breda underlag som möjligt i besluten. Men det finns ju frågor där man inte är överens helt enkelt. Sen kan det finnas frågor också där man kan ha olika uppfattningar från början, men där man driver en fråga som man till slut får acceptans för. Va? Som ett exempel jag kan ta där, det är ju att vi från våran sida drev ju hårt länge att stridsflyget och undervattensverksamheten när det gäller produktion skulle betraktas som nationella säkerhetsintressen och därmed ställas utanför de här EUs olika typer av upphandlingsregler och den här filosofin om fri marknad. Nu har vi kommit till den punkten att vi har ju en bred enighet om att det här ska betraktas som nationella säkerhetsintressen. Men det var en process som tog ungefär 3 år. Och det i klartext så innebär det att det är självklart att vi då kan välja att satsa på JAS 39 Gripens efterföljare eller nya svenska ubåtar utan att behöva handla upp eller kolla hur det ser ut i resten av Europa, utan vi vill ha den kompetensen i landet. Ja. Är det ungefär vad man, ja, och menar? Sen är det ju så här, va, att JAS Gripen och den typen av flygsystem är ju utformad väldigt mycket också utifrån svenska förhållanden. Vad som krävs utifrån den geografi vi har och utav den typen av land vi har. Så att, jag menar, det är ju en teknologi som har utvecklats utifrån det där. Och det är ju lika med undervattensverksamheten, alltså den är ju anpassad väldigt mycket för Östersjöns förhållanden och för de kustnära förhållandena. Så att teknologin har utvecklats utifrån svenska förhållanden och då tycker vi då att det är väldigt viktigt då att om man nu har ett svenskt nationellt perspektiv på försvaret, vilket måste vara det rimliga att ha i grunden, då bör man ju se till att den teknologi då som är unik kopplat till det, att man faktiskt satsar på utvecklare. Upphör vi på att satsa på utvecklare här, då har vi heller ingenting att samarbeta med andra nationer på just de här områdena med. Va? Då finns det inget intresse av att liksom göra grejer ihop med oss på de här områdena. För man måste ligga högt i teknologinivå.
Men det kostar att ligga på topp, som man säger. Och det innebär ju att, säger man då de här sakerna, då måste man kanske också vara beredd att skjuta till medel så att man kan klara av att hålla den kompetensen. Ja, så är det. Det var ett rakt svar. Notera det. Politiker som ja, men alltså det är så. Det är inget att prata om ens en gång. Det bara är så. Jag tänkte bara få återkoppla till det här liksom med hur man samarbetar och så. Jag har hört talas om att det är inte alltid så som det ser ut i TV där man alltid försöker att spetsa till det med att man ska ha någon med helt olika punkter som debatterar och sen så blir man aldrig överens och sen är den snutten klar liksom. Det sägs att i riksdagen så kan ni stå och debattera helst, men en del kan bli kompisar över och gå och ta en öl och snacka om, ja det var en kul punch du fick in där ungefär. Hur är det med det? Alltså man kan inte leva en tillvaro där liksom man går omkring och tycker illa om varandra bara för att någon är med i något annat parti. Jag menar, så fungerar inte livet, utan det är väl människor också det här. Och då får man väl faktiskt skilja på sak och person, va? Och kan man inte klara det, då blir det väldigt jobbigt. Det tror jag. Så, nej, det där måste man komma över, det tror jag. Så du har ett socialt umgänge med dem som inte är socialdemokrater också? Ja, man ska, vad är socialt umgänge man jobbar egentligen? Det är klart att det vi gjort exempelvis i försvarsberedningen, va? Alltså det har ju varit mycket resande, va? Och det är klart att många gånger så sitter man ju ner tillsammans på kvällen och pratar och så vidare. Så att det är klart att det blir ett socialt umgänge. Men jag vill nog säga det också att när riksdagen är igång, då är det liksom väldigt mycket arbete hela tiden. I alla fall upplever jag det så. Så att just den här tiderna där man bara kan sitta och umgås med folk, de är liksom... Ja, det är rätt så sällan. Ja. Sen har man ju, i det här ligger ju också viss representativ verksamhet för utskottet när vi åker ut på olika saker. Det är klart att då är ju folk med på middagar och sånt där på kvällarna tillsammans. Men då är det ju ändå en viss formalia i det också. Va? Men då umgås man ju och träffas. Så att, det är som att säga, man får kontakter och band med folk även från andra partier, så är det. Men man ska ha klart för sig också att det inte är så att man sitter där och resonerar varenda kväll för att det finns inte tid till. Okej. Men vi växer lite grann här till att titta utanför Sverige. Det finns ju många aktuella konflikter här, såväl i Mellanöstern och bortom som i Afrika till exempel. Och det finns ju många bud nu. Sverige ska engagera sig mer internationellt, skicka FN-trupp till Gaza och så vidare. Samtidigt så är vi i en svängning där många säger att nu är på väg mot att uppvärdera det nationella försvaret ännu mer igen. Och då undrar jag, ser du en motsättning nationellt och internationellt? För båda sakerna kostar ju pengar. Ska vi kunna göra båda sakerna? Jag tror att vi ska göra båda sakerna, men jag tror att Försvarsmakten i grunden har en nationell uppgift. Har man inte en nationell uppgift så på något vis eroderas hela grunden för varför man har ett försvar. Så försvaret av Sverige måste vara nummer ett, alltid menar jag. Och det är ju också så att Försvarsberedningen har ju i sina rapporter nu markerat det att Försvarsmaktens främsta uppgift är försvaret av Sverige. Jag kan tycka att det i och för sig är lite märkligt att man ska behöva göra den markeringen, men det var ju så under många år att det internationella stod så oerhört starkt i förgrunden. Och det var nästan som att det var det enda som betydde något. Och det märktes ju också på att man, ska jag säga, tonade ner det nationella perspektivet mycket också inom Försvarsmakten i sig självt. Men nu har ju det förändrats och är på väg tillbaka. Och framförallt tror jag väl att det som sker nu också i Ukraina och i vårt närområde med ökad övningsverksamhet och ökad underrättelseverksamhet och så här, det som den ryska regimen i en ökad utsträckning markerar leder till att det nationella perspektivet blir tydligare. Sen finns det väl också en annan bit, det är det nordiska perspektivet där jag tror jag har alla anledningar att göra rätt så mycket mer än vad vi gör idag. Hur är det då, att återgå till det här med att det kostar, det har ju nyligen då
varit uppe i media om ja, eller mindre avslöjat då att politiker har ingen aning om hur egentligen systemet hänger ihop och att när man säger att det ska bli tillskott till försvaret så äts det upp av, vad heter det, produktivitetsavdrag och allt vad som finns och andra såna här byråkratiska avgifter som finns i systemet som äter upp då de satsningar man vill göra. Har vi ett för komplicerat ekonomiskt system eller är det helt enkelt bara så att Finansdepartementet ser till att lura av de andra departementen så det inte blir några tillskott? När man införde det nya personalförsörjningssystemet så redan då pekar ju FOI på att det här kommer att vara underbudgeterat med 1,3 miljarder. FOI blev ju då utsatt för ifrågasättande och kritik när det gällde den analysen. Däremot så har ju utvecklingen och verkligheten visat att de i stort sett hade rätt. Och så vi dras ju med sig ett permanent underfinansieringsläge när det gäller försvarsmakten. Sen det där så har det ju uppmärksammats tydligt att vi har ju också djupa problem när det gäller budgeten på materielsidan. JAS Gripen-systemet tar ju nu 57% av den budgeten. Och det här tränger ju naturligtvis ut annat som är utav väsentlig betydelse. Sen ska det då i ubåtar i det här så småningom också. Då kommer det naturligtvis att bli ännu svårare och ännu kärvare. Och vi ligger liksom efter i många materielsystem. Jag brukar ibland ta exemplet med granatkastarna från 1941. Som bara är en bit på att det finns återstår en hel del att göra. Sen kommer sånt här som de här indexhistorierna som är så himla komplicerade så att man kanske inte förstår dess reella innebörd alltid. Och sen så avslöjas då just det här med att försvarsprisindexförändring, det ledde då till att alla de här så kallade nysatsningarna av pengar de åts upp av systemet självt. Jag har ingen anledning att ifrågasätta att det skulle vara på det sättet. Det är ingen som har kunnat bevisa motsatsen hittills. Så det innebär egentligen att vi har, om man nu ska vara realistisk, ett rätt så gigantiskt finansieringsproblem framför oss. Oavsett vem som kommer till regeringsmakten så är det så att det här måste hanteras. Och jag bedömer att det som måste ske är att man inser att det är så här det ser ut och att man förlikar sig med den verkligheten. Tyvärr är det ju så att man inte alltid vill göra det politiskt därför att man vill ju gärna att det ska framstå som det man gör, det är så offensivt, det är så genomtänkt, det är så framåtsyftande, det är så storslaget. Men det blir ju ingen trovärdighet när det krossas av verkligheten sen. Så att en bra start kunde ju vara att inse att det är så här det ser ut. Och jag tror det är så här det ser ut. Och det är den bild jag får också när man kommer ut på förbanden och hör att man inte klarar ut övningsverksamheten på det sätt som är tänkt. Exempelvis, vad jag förstår, på många förband så har man 5-7 övningsdygn per år. En slutövning på 80-talet, det var 10 plus 10 dagar. Och det föregicks av andra typer av övningar också. Så att nu finns det utmaningar när det gäller ekonomin. Så det innebär att det låter ju som att du har kommit till en ganska så djup insikt här och att då kanske vi kan vänta oss då att det är en socialdemokratisk seger här nu efter valet. Då kommer du säga att ja, nu ska vi rätta till det här. Först är det 1,3 miljarder som ska på så att vi rättar ut besticken och sen så ska det vara en bättre vad heter det, justering mot prisindex och så vidare. Så att, det blir en stor förändring då, eller? Ja, alltså det går nog till så här att alltså det är en konkurrens om pengar från alla departement skulle jag tro. Jag har inte varit i den här miljön tidigare, jag skulle ju tro att det är så. Det är väl kanske som en kommun och en förvaltning. Men det man alltid måste göra om det ska bli att hålla det är att försöka inse någonstans så här ser verkligheten ut. Det är det här man börjar utifrån. Sen tror inte jag att någon kommer att klära in på någon arena och knäppa med fingrarna och sen har trollslaget inträffat och så var allt löst. Va? Utan det kommer naturligtvis att vara en process i det här och det gäller också att få
andra politiker och alla partier på något vis också begripa att det är så här det är. Det är så här det ser ut. Och det är ju egentligen två parametrar, den egna verkligheten och hur ser det ut i närområdet och hur ser den utvecklingen ut. Och vad krävs utav oss i förhållande till närområdet? Alltså det är de två parametrarna måste ställa mot varandra. Och då har vi ju den här rapporten nu som innehåller oerhört mycket utav ambitioner på olika områden. Men som utöver det som krävs för att klara den grundläggande stabiliteten i sig också kostar en slant. Så att jag tror att just den ekonomiska diskussionen kring Försvarsmakten, den behöver nog intensifieras. Och då gjorde ju vi från våran sida, tycker jag, ett försök ändå att hitta en bättre nivå för en början till en realistisk finansiering av det här. Och det var ju när vi skulle diskutera ekonomin för Försvarsmakten i slutskedet utav Försvarsberedningen. Då regeringens plan, den är ju att gå upp i försvarsutgift till 1,1 miljarder till 2018. Och vi sa då att vi vill lägga på 900 miljoner så att det blir 2 miljarder. Och det där var svårt för dem att kunna ta till sig. De erbjöd mig 75. Och sen så ville de ju att vi skulle föreslå finansieringar, och de finansieringar vi föreslog passade inte, men jag fick inga motbud på andra finansieringar heller. Så jag upplevde att det aldrig varit någon förhandling i praktiken. Och det vi hade att välja på i slutändan, det vi skulle ta ställning till, då, det var ju, ska jag acceptera eller vi acceptera 75 miljoner som i stort sett, ja, det är ju marginalpengar i alltihopa. Och på det sättet då på något vis vara med och legitimera det här läget som är inom Försvarsmakten och gå god för att det här håller. Eller ska vi stå fast vid den här ståndpunkten då? Och eftersom de bjöd så lite så bestämde vi oss för att stå fast i ståndpunkten. Hade man lagt ett bättre bud och hade vi kunnat resonera på ett flexibelt sätt om finansiering, då hade man också kunnat gjort upp. Så att jag såg väl det som ett första steg för att på något vis kunna börja resa mot att få det här att funka bättre. Men jag tror inte att man kan hålla på och diskutera i termer av att så fort det har skett ett regimskifte så löser sig allt, utan det kommer att bli så förmodligen då att då får man jobba för att fler och fler ska ha insikt om det här, och sen får vi successivt försöka räta ut det här, och det kommer att ta tid. Men man måste i alla fall ha målet klart för sig, man måste inse sanningen, för annars kommer man ingen vart. Och det jag tror man är trött på, det är de här diskussionerna kring att nu gör vi den här storslagna satsningen och nu fungerar det jättebra, och sen ser verkligheten ut på ett helt annat sätt. Det tror jag många känner en oerhört trötthet på. Det var ett långt svar som jag tolkar som ungefär, kanske blir det lite bättre. Ja, du får fundera hur du vill då, men det jag tror vi måste ändå vara, det är att försöka vara realistiska och försöka skapa någonting solitt, men inse att det kommer att ta tid och att det kräver arbete. Ja. Det talas ju också från olika håll om att återuppväcka värnplikten, samtidigt som Försvarsmakten är mitt inne i omställningen här nu till yrkesförsvar. Och då undrar jag ju vad din inställning är. Går det till exempel att se värnplikten som ett komplement till yrkesförsvaret som man kanske redan på något sätt då ska ha i beredskap? Eller ska vi direkt kasta ut ett system som vi ser vissa fördelar med men ännu inte utvärderat fullt ut? Det blev ju inget bra det här med beslutet om professionellt försvar, därför att det röstades igenom i riksdagen med 3 rösters övervikt. Och jag tror inte man ska ha den smala parlamentariska basen när man genomför så stora förändringar. Det här innebär alltså att det finns fortfarande inte en genuin bred majoritet i Sveriges riksdag för det system som vi har idag, och det är naturligtvis ett problem. Nu har ju vi då i försvarsberedningen sagt att vi är beredda att gå vidare med det här systemet som vi har idag. Och då har vi från våran sida då, från Socialdemokraterna, menar så här att Försvarsmakten tål inte tvära kast. Vi kan liksom inte ändra från ena dagen till den andra och på det viset skapa en röra i systemen som gör att det här liksom haltar i betänklig mening, utan vi är beredda att medverka till att stabilisera och göra det här så bra som möjligt, det som nu är.
Men det är inte detsamma som att vi har släppt tanken på att det här systemet skulle kunna kompletteras med, säga, en värnpliktsverksamhet i någon moderniserad form. I Norge så har man ju en situation där man har alltså professionellt försvar, men man kombinerar det också med ett värnpliktssystem. Det tycker jag är ett system som är intressant att studera. Vi har också det förhållandet att vi i försvarsberedningen skriver om att vi ska återupprätta någon form av civilt försvar. Ett civilt försvar då som ska vara ett stöd också för det militära försvaret. Man kan ju där tänka sig att man lägger in en utbildningsverksamhet på några månader där ungdomar ska genomföra någon sorts utbildning då under 2 eller 3 månader efter att de har slutat skolan. Och där en del kanske gör en militär utbildning, andra kanske gör en civilförsvarsinriktad utbildning. Men det här är saker som vi funderar på och har ett öppet sinnelag för. Jag tror att det är bra att hålla ihop samhället genom att ha någon form av plikt vid sidan av skolplikten. Att ungdomar skulle kunna vara att vi gör det här för att vi tycker Sverige är bra. Vi ska ha en nationell uppgift, vi har ett vidare ansvar allihopa. Och det skulle också kanske kunna göra det som värnplikten gjorde i många år. Skapa ett intresse för yrken inom försvarsmakten eller inom den civilförsvarssidan. Som några ungdomar som inte annars skulle ha tänkt på det här överhuvudtaget. Som aldrig överhuvudtaget skulle ha reflekterat över att det här existerar som en möjlighet. Sen tror jag i alla fall personligen att folkförankring kan inte bara handla om ord. Det måste också handla om att man i någon mening har alltså en känsla och kunnande kring själva hantverket och vad det är frågan om. Så att folkförankring långsiktigt kanske kräver att vi har någon form av sån här utbildningsverksamhet som är mer allomfattande. Det låter lite grann som jag tror det var väl översen Emanuelsson som skrev en debattartikel om just en allmän samhällsplikt. Som beskrev lite grann det du var inne på nyss. Ja, alltså jag har läst hans artiklar och jag har också pratat med honom om det här. Och jag tycker han har intressanta idéer. Så är det. Så att, men för oss som parti är det liksom väldigt svårt det här med en rent professionell yrkesorganisation. Att, för det gör att man kapar alltså i just den här breda folkförankringen. Jag tänkte hoppa till en annan sak. Vi har sedan snart 20 år varit med i den här PFP, Partnership for Peace, samverkan med NATO. Vi har övat med NATO, deltagit i internationella insatser. Vi har talat om till och med att kunna underlätta att ta emot stöd från andra länder om så krävs och fundera på infrastrukturella åtgärder med mera. Och det finns ju, upplever jag, allt fler som börja fundera på varför man inte tar det här lilla sista steget som är kvar till ett fullt NATO-medlemskap när vi ändå är så nära. Men inte idag har full insyn och inte har liksom möjlighet att vara med i beslutsfattande och så vidare. Vad är det som är så farligt med NATO? Varför är det så svårt att föra en förutsättningslös debatt om ett NATO-medlemskap? Det förs ju debatt om NATO hela tiden och så jag känner väl inte att det är farligheten. Nej, men socialdemokrater brukar ju säga att nej, vi klarar oss bra med vår neutralitet som vi i praktiken kanske inte har längre. Ja, så här ser vi om jag ska försöka svara grundligt. Det var ju så att efter andra världskriget och så försökte man ju arrangera med ett så kallat skandinaviskt försvarsförbund. Det blev ju liksom ingenting. Finland, de kopplades till den här vänskaps- och biståndspakten med Sovjetunionen. De tvingades till det. Sen Norge, Danmark, Island, de hamnade då i NATO-spåret. Och det kan man ju utifrån historiken kring andra världskriget och det som de upplevde se som rätt så naturligt. Genom att Sverige valde neutralitet och alliansfrihet så skapade vi en mjuk brygga över mellan öst och väst under hela den kalla krigsperioden. Och hade vi gått med i NATO vid den tidpunkten, då hade vi haft järnridån genom Östersjön och Finland hade förmodligen varit i en väldigt svår situation och kanske inte heller överlevt som demokrati under den här tiden.
Så att det valet med den här bryggtanken, det var nog väldigt viktigt. Och vi skapade också en position genom att vi byggde ju också ett starkt försvar under den här tiden. Jag tror vi låg på 3% av BNP eller liknande. Som skulle understödja och skapa trovärdighet åt alltihop det här som skedde. Sen följde muren och det blev då ett så här, nytt läge i sammanhanget. Vi är inte i en kalla krigets situation överhuvudtaget idag. Alltså inte i den dimensionen. Men läget har ju skärpts genom Ukraina och genom att det har blivit allt mer auktoritärt i så här, Ryssland. Och det vi har valt då, det är ju att markera det nordiska samarbetet och framförallt fördjupning med Finland. Som har samma grund som oss, det vill säga militär alliansfrihet. Och vi har väl i stort sett samma förhållningssätt också i förhållande till NATO som Finland. Jag kan tänka mig att den här mjukare bryggningen mellan NATO och Ryssland kan vara ett sätt att ändå verka i den miljö vi har idag, precis som vi gjorde under kalla kriget. Men den kräver, tror jag, dels att vi ökar den militära förmågan i Sverige. Den kräver att vi fördjupar det nordiska samarbetet och framförallt med Finland. Jag tror att vi ska gå mot att utveckla gemensamma förband. Jag tror vi ska vara beredda att i vissa delar titta på gemensam incidentberedskap. Jag tror att vi ska försöka koppla ihop oss väldigt tajt när det gäller övningsverksamhet. Och det tror jag också vi ska involvera de baltiska länderna. Jag tror att vi med den här typen av åtgärder gör en rejäl hemläxa själv för att stärka det som är så här, den reella säkerheten. Där vi jobbar med så här, ökad militär förmåga hela tiden. Hela den här debatten om NATO, den blir alltså på något vis, tycker jag, i vissa delar en ersättning för att ta de här lite besvärligare grejerna som rör vår egen realia och vår egen situation. Så att vi har väl fastnat för att bygga på den tradition vi har, bygga på den här mjukare övergången, men också med insikt om alltså att NATO är ju också en allians där så här, det länder har också kärnvapen och att vi hamnar då naturligtvis i den miljön. Vi har väl också gjort den bedömningen att Sverige som militärt alliansfritt land också i olika internationella sammanhang, precis som vi gjorde tidigare, skulle kunna agera också mer fritt för att skapa möjligheter att vara medlare kanske i konflikter, att på olika sätt peka på vissa sammanhang internationellt som kan vara bra att någon som inte är direkt knuten till en allians kan ta, va? Men däremot alliansmedlemmar inte kan liksom med trovärdighet hävda sin ståndpunkt i. Sen har vi ju sagt att vi är beredda att samarbeta väldigt långtgående med NATO och vi har ju i princip sagt dragit gränsen då i artikel 5 att det är ju kollektivt självförsvar, där är vi inte beredda att vara med. Men vi sa ju att det ska vara okej då med att vara med i övningsverksamhet som NATO Response Force har bland annat. Och det är ju för att då kunna delta i en verksamhet där vi kan tillgodogöra oss en form av övningsverksamhet som ligger på en sån avancerad och komplex nivå så att vi inte har så här, den resursen eller möjligheten själva. Sen har vi ju jobbat ihop med olika NATO-länder i internationella operationer som är FN-mandaterade. Och jag har också jobbat under NATO-befäl i den typen av operationer. Men det som är väldigt viktigt för oss när det gäller då internationella operationer är att FN-mandatet finns. Så att det finns en folkrättslig grund i sammanhanget. Det är för oss väldigt väsentligt. Och där tycker vi också då att FNs förmåga att leda internationella operationer måste stärkas. Och vi vill också att Sverige i ökad utsträckning ska medverka i rena FN-fredsbevarande operationer. Det vill säga blåbaskeroperationer. Men det här du pratar om liksom att bryggan, att den fortfarande skulle kunna finnas kvar som under kalla kriget, är inte det också helt överspelat när de facto hela Baltikum, Polen, alltså en rad länder med gräns mot Ryssland och forna antingen Sovjetstat eller medlemmar i Warszawapakten
En hel mängd av dessa är med i NATO idag och därmed så är väl väldigt mycket av vår gamla geopolitiska position lite överspelad. Det var någon som sa att vi drog med Finland i EU. Finland kommer att dra med oss i NATO. Kan det ligga någonting i det? Eftersom du nu hänvisar till samarbete med Finland. Ja, för det första så är den geopolitiska positionen vi har, den är som den är. Och vi har fortfarande samma geografi som tidigare. Och Finland är inte med i NATO, vi är inte med i NATO. Och den geopolitiska verkligheten existerar. Sen att Estland, Lettland och Litauen är med där, va? Det är ju den yttersta garantin för dem på något sätt med sin utsatta position och sin speciella historik. Att försöka markera så långt de kan sin egen självständighet. För att man kan ju studera historien hur den har sett ut när det gäller Estland, Lettland och Litauen. Och då har jag full förståelse för deras ställningstagande. Men det vi säger är att vi är ju beredda att samarbeta i hela den här närmiljön på olika sätt. Och det gör vi ju. Men jag vill också markera det att när vi säger nu sånt här som att vi är beredda att titta på gemensamma förband, exempelvis Finland på den marina sidan och kanske även på andra områden. Vi är beredda att diskutera incidentberedskap i viss utsträckning och så här. Så vi är till och med beredda att titta på hur kan man utbyta information och försvarsplanering. Så det är ju rätt så långtgående ambitioner ur ett historiskt och nordiskt perspektiv. Och jag var väl vid ett tillfälle i USA och förde ett resonemang om det här. Och de signaler jag fick då det var att lägg ner jobbet på att försöka göra någonting praktiskt av det där. Och se till att det blir resultat, det är det viktigaste. Okej. Om vi bortser från att ingen har ställt någon fråga till dig idag, att det här ligger i bortser från att det ligger en bit fram här, det är rent hypotetiskt. Men säg nu att vi är efter valet och du har blivit tillfrågad att bli försvarsminister och du blir försvarsminister. Vad är din första åtgärd? För det första så är det här Stefan Löfvens frågor. Och för det andra så... Rent hypotetiskt. Ja, det är alltid hypotetiskt. Och sen säger man någonting och så blir det helt fel. Och sen det som är första åtgärden, jag vet inte om det är lämpligt att sitta och tala om det. Alltså det finns så många saker man skulle kunna göra, ett sånt spektra. Och det kanske blir helt fel om man säger så. Men det som är viktigt, det är alltså att jobba med de här personalförsörjningsfrågorna och stabilisera personalförsörjningssystemet. Det är att jobba med materiellfrågorna för att stabilisera den delen. Det är att fördjupa det nordiska samarbetet. Sen i formell mening så vet jag att försvarsministrar brukar väl åka till Finland det första de gör i stort sett. För att träffa den finska försvarsministern. Men det kanske inte var det de ville reda på. Men just det där exakt vad man gör som första åtgärd i en sån position rent hypotetiskt, det tror jag inte att man ska prata om. Nej, okej. Okay. Vi får... Nej, jag har nämnt tre grejer som jag tror är väldigt viktiga. Ja, det är bra det. Och jag twistade lite då, så säger vi att vi har ju pratat så mycket om det här med att försvarsdepartementet har många, jag ska inte säga, jag är ju bara ställer en massa... uppgjorda frågor här, så jag ska inte säga att jag tycker någonting, men det är många som har formulerat det så att försvarsdepartementet har varit ganska svagt under senare regeringar och att det är finansdepartementet som styr allting. Hur är det? Är du kompis med er ekonomiskt politiska talesman som kan bli finansminister och kommer du då kanske att ha en bättre chans att hävda ditt departement mot finansen än vad som har varit? Nu är du alltså inne i ett hypotetiskt läge som inte har uppstått och som jag liksom inte egentligen vill vara i och prata om överhuvudtaget. Va? Nej, men då omformulerar jag det. Kommer den socialdemokratiska försvarsministern, whoever, att ha en bättre position gentemot att hävda sin... Jag tror så här, va, att man måste vara oerhört tydlig kring hur ekonomins realia ser ut när det gäller försvarsmakten. Det tror jag måste vara, både publikt och internt. Jag tror att man måste försöka bidra till, jag vet inte vad jag ska kalla det för, folkbildning eller vad jag ska kalla det för. Så att
allt fler partier begriper sanningen om detta. Jag tycker att det har varit för mycket under en lång period av skönmålning av försvarets situation. Och att man har beskrivit de åtgärder man vidtar som så storslagna och fantastiska. Medan verkligheten har uppfattats som en helt annan av de som har jobbat med det många gånger. Och det här måste det bli ett slut på. Därför att det måste finnas, för att sånt här tär på trovärdigheten, det tär på relationer. Det liksom fortplantas i organisationen. Det här måste det bli ett slut på. Och vi kan inte heller ha ett läge där vi har offentliga stridigheter mellan försvarsmakt och departement. Det här måste hålla ihop. Jag tyckte det var besvärande när vi hade de här värsta dusterna mellan försvarsmaktens ledning och försvarsdepartementets ledning. Det var ingenting som Sverige tjänade på. Det var ingenting som egentligen varken försvarsmakten eller den politiska sidan vann någonting på. Utan här gäller det att hålla ihop. Men då kanske vi ska skaffa ett svenskt Pentagon. Alltså man slår ihop, går och säger att just när det gäller försvaret, då går vi ifrån den här gamla principen som Axel Oxenstierna stod bakom, att man ska ha fristående. Det jag sa var inte att vi skulle avskaffa myndigheternas fristående ställning. Det jag sa är att vi måste bete oss på ett sätt där vi bygger förtroende mellan varandra. Och men vore inte det praktiskt? Det är ju, då har man ju löst det. Just det, varför försvaret är så viktigt för landet? Nej, jag tror att man ska i så fall mer ha alltså ett läge där så här ser problemen ut. Vi sätter oss ner och resonerar om det. Hur löser vi det här? Vad gör vi det bästa möjliga för de slantar vi har? Då kan man kanske inte heller ha sådana här lägen som att man i vredesmod lägger ut ett beting på oss. Nu ska ni spara 500 miljoner kronor i lönekostnader här. Och sen vet man inte effekterna av det. Och sen slutar det med att det kommer tillbaka till regeringen. Ja, vi kan nog spara, vad var det? 275 var det det. Och då ska rest, och så kommer listor ut och säger ja, vi kommer inte att göra någonting som drabbar den militära förmågan. Och sen så är det egentligen så att man har inte heller gett en utfästelse som kommer att kompensera de här pengarna då så man slipper genomföra det här. Utan då är man i något vakuumläge och det är där vi befinner oss då. Och så där kan vi liksom inte ha det. Så att jag tror alltså att det behövs liksom lite nya, det behövs en syresättning av relationen. Det behövs börjas om på något sätt. Det här har gått i stå. Intressant. Det är stora uppgifter för nästa försvarsminister har vi förstått. Ja, om vi säger så här, va? Det kan jag väl säga, oavsett vem som ska ha de där rollerna, så kan vi säga att det är så mycket av jobb, dels med den interna organisationen, dels med det grundläggande inom försvarsmakten, dels med närområdet, sen med relationsfrågan, och sen med också människors uppfattning om det här. Så att det är en oerhört komplex och svårhanterad verklighet där man måste få folk att börja dra åt samma håll och dessutom bygga respekt för verksamheten. Så det här är ingen enkel uppgift som någon kan bara fixa så här, eller så är det. Det är väldigt intressant att sitta här och prata med dig, och jag tror att vi hade kunnat göra det en timme till. Tyvärr så har vi bara en timme på, så jag tänkte jag skulle släppa in lite frågor från auditoriet också, som jag hoppas har suttit med vässade pennor här hela tiden och funderat på vad de ska ställa för frågor. Men vi kan i alla fall trösta oss med att det är bättre än en snuttifierad 10 minuter i tv när man ska försöka lösa alla problem. Ja, det är det. en fråga som jag fick från publiken tidigare, det var ju faktiskt, tyvärr så kom du lite för sent för att få vara med om programpunkten här som Wiseman Wisdoms Corporatist körde då om hur han hade jobbat med sin blogg och hur det hade gått. Och där kom ju upp det, vad tycker du om försvarsbloggar och följer du den? Jo, jag gör det. Jag brukar försöka läsa med ämnar mellanrum. Jag följer ju inte allt, det kan man inte göra. Men jag brukar med ämnar mellanrum läsa, så gör jag. Och det tycker jag är intressant, och många är väldigt kunniga och går ett djup i det de skriver, så att jag tycker det är intressant. Innan vi släpper in publiken som avslut, så tänkte jag att du skulle få nu snabbt, nu har du liksom en uppgift, du får två eller säga max tre minuter på dig, och så ska du leverera de viktigaste budskapen som du vill ge till den här publiken, som då består av framförallt medlemmar i PsyOps-förbundet och kriskommunikatörerna
frivilliga organisationer i Försvarsmakten. Ja, först, vi måste inse sanningen om försvarets ekonomi. Att det är ett problem vi kommer att få jobba med under en avsevärd framtid. Både när det gäller personalsidan och materiel. Om vi inte förhåller oss till det på ett korrekt sätt, då har vi på något vis tappat verklighetsförankringen. Och det är där jag tycker vi lite grann befinner oss idag i den politiska diskussionen. Sen stabilisera personalförsörjningssystemet. Förnya successivt materialet inom Försvarsmakten. Fördjupa det nordiska samarbetet. Öppna upp för en rejäl diskussion om hur vi klarar folkförankringen långsiktigt. Hur den så fall ska se ut och hur en eventuellt ny plikt ska kunna utformas. Och hur vi ska få ungdomar och svenska folket att känna att det här är en uppgift för oss alla. Och skapa någonting genuint kring detta. Inse att närområdet och utvecklingen där med auktoritära i Ryssland och med det som sker i Ukraina, för vi har faktiskt idag då en krigssituation i så här europeiskt område, att det är någonting påtagligt som vi kommer att få förhålla oss till under förmodligen rätt så lång tid framöver. Det här gör att vi är inne i ett väldigt föränderligt skede och det måste vi utveckla vår försvarspolitik utifrån, och då kan vi inte bygga på det som var med muren förr, utan då måste vi bygga på det som är nu. Vi måste se att den förändringen har skett. Och sen att vi är överens om att Försvarsmaktens främsta uppgift, det är försvaret av Sverige. Den nationella uppgiften är så här, den huvudprioriteten. Därmed inte sagt att vi inte ska verka i det internationella fältet. Vi anser att man ska vara med i FN-operationer, att vi ska vara beredda att ställa upp på FN-mandaterade operationer av olika slag. Självklart är det så, men uppgiften är Sverige, Norden, internationellt. Fantastiskt. 1 minut och 55 sekunder, det är nästan värt en applåd. Okej, då ska vi se om vi har några frågor här. Vi har 6 minuter kvar ungefär. Håkan där ner. Hej, Torbjörn Andersson. Jag jobbar i lång tid på Länsstyrelsen på Försvarsenheten och Civilförsvar, även sen på Civilbefälhavaren i östra området. Jag vet hur pass omfattande den verksamheten var. Och höra nu att vi kanske ska dra igång värnplikten igen, vi ska dra igång civilförsvar. Kommer ju kräva investeringar i miljardklasser till att börja med för att få igång verksamheten. Så har vi driftskostnader på ett antal miljarder per år. Och då är jag förvånad. Var finns de pengarna när vi knappt ens har råd med det vi har idag? Det var en tuff fråga. Ja, ska vi ha fler eller ska vi ta någon till då? Okej. Okay. Jag undrar hur parlamentariskt det är med stöd för er idé att ha en samhällsinriktad utbildning eller tjänst för de unga. Okej, okay. Ska vi ta en till då? Så, yep. Jo, det gäller då Försvarsberedningen. Vi kom med rapporten här i maj. Så var det lite kul att se det som utomstående betraktare då när Cecilia Widegren kuppade där. Och du verkar ganska då, ja, tagen av hennes kupp på presskonferensen. Och hur klarar ni oss efteråt den här relationsproblematiken? Det var ju uppvarmat då. Det var alltså Brännström medlem i frivilligorganisation och inte Expressen. Ja, precis. Ja, just det. Ja, tack. Vadå, jobbar du på Expressen? Ja. Det är allt så det satt där. När det gäller då först pengarna och det här. Det finns inga pengar avsatta för det som du frågar om. Det finns tankar och idéer kring det som vi har som parti. Vi har inte gjort upp om det försvarsberedningen. Däremot så tycker vi det är viktigt att hålla igång den här diskussionen och se om vi kan hitta modeller som skulle kunna vara brukbara i framtiden. Och när man väl har i så fall gått igenom den biten, kunnat hitta den här typen av modeller, ja, då får man också se då hur finansierar och hur bygger upp det i så fall, hur ska det se ut. Men det här är ett sånt tidigt elementärt stadium där jag kanske möjligen är lite för öppen nu också. Så att det finns inga pengar avsatta, det finns inga utredningar gjorda. Det här är på idéstadiet, det finns skisser kring sånt här. Men i försvarsberedningen, det finns det att vi ska bygga upp en civilförsvarsverksamhet igen. Men det finns inga pengar avsatta för det heller, utan det är alltså ett förslag
som sen nu ska tröskas igenom för ett inriktningsbeslut som ska fattas i riksdagen 2015. Och sen får vi se hur de förutsättningarna är. Men i grunden kvarstår ju liksom de grundläggande obalanserna när det gäller försvarsmaktens ekonomi, så då kommer vi att göra när det gäller pengarna ett bra tag till. Så är det. Sen när det gäller parlamentariskt underlag, jag kan bara se att det är två partier som är öppen egentligen för att diskutera en pliktinriktning, eller tre, men det är väl det är vänstern och vi. Sen Sverigedemokraterna då, de har väl också, men alltså, vi är inte beredda att samverka med dem när det gäller den här typen av frågor. Så är det bara. Men så har jag upplevt det. Och sen har väl Allan Widman från tid till annan varit i något debattläge, men jag har inte fått klart för mig om det är han eller om det är Folkpartiet. För när jag har kollat upp det där så har det verkat som att det är han. Men ja. Ja. Sen när det gäller det här med relationer. Ja, jag vet. Jag har hållit på med det här så länge så att man måste orka prata med varandra eller sakfrågor när det är nödvändigt. Och har en människa fått en viss uppgift att företräda ett annat parti, jag kan tycka att man kan uppträda felaktigt, att man kan göra på ett sätt som inte är passande och så vidare. Men sen när det gäller då sakfrågor som måste ledas ut inom ramen för ett utskott, då får man göra det. Va? Så är det. Men jag menar, det är ofta så också att om en person förgår sig, om vi ska använda det uttrycket, så kan det ju vara så att också en omgivning bildar sin uppfattning om vad det här var för någonting. Och om någon i någon mening ska straffas för någonting eller om det har blivit fel på något sätt, så kanske det är så att den typen av processer löses ut på annat sätt. I det här fallet står det tillbaka mot henne. Ja, det är ju den tolkning som har gjorts av många. Jag var ju lite förvånad över alltihop det här att man kunde göra så. Jag tyckte det var oacceptabelt också liksom att göra det på hoppet. Och jag säger bara så här va, att vi erbjöd 900 miljoner. Vi fick ett motbud på 75. Det hade inte gått att ta. Det hade varit omöjligt.